kanalı buranın. Dön. Gel tütü bak. Det har. Men han vana upp där och. Det är flott då. Skulle du flytta dig? Ja. Det är så brått att det får flis i Röby. Ja, här är brått. Nett upp på högen där och så är vi framme. I dag fick jag inte choklad så han tog det lite med ro. Ja, men du ser att det är fördel att ha med lite. Så var så kort tur att vi fick inte en box eller? Ingen skobyte, ingen box. Jag får ta det igen när vi kommer ner hemma. Fantastiskt! Ja, otrolig utsikt. Ska vi filma lite här då och så går vi upp där efterpå? Ja. Eller? Nej. Du har en droppe. Har du kopp då? Ja. För en utsikt. Skål då. Det är inte skobytte och då blir det kaffe då. Det blir kaffe, ja. Svart kaffe. Skål, skål. Det är inte chokolade heller, det är då. Ja, men vi har utsikt. Ja, det har vi. Skal du ha en sånn den? Ja. Takk for det.